Kolla ettan istället här morgon, eller? Ja. Ettan hade man ju kunnat ordna. Ska vi göra det? Det verkar inte som att det är någon hemma. Nej. Riktigt fint palats här. Ja, undrar vem det är som äger detta. Jag har hört att det är Flinkens. Vågar man sig på honom då? Det tror jag visst att vi vågar. Ja, det är ingen hemma. Hallå Flinken! Är du någon hemma? Ingen hemma. Vad bra. Kolla vad fint de har där. Här är det mycket man kan ta. Vi måste ju söka igenom alla lådorna här inne. Han har säkert mycket... Mycket gos. Oj, oj, oj. Kolla in. Kolla vilken fin staty. Oj, oj, oj. Fina krukor. Och är det kontoret här eller? Oj, är detta Flinkens personliga kontor här? Vad är det som låter? Vad är det som låter? Vad? Är detta...